är supertidigt på morgonen. Jag är på väg till tågstationen i Skövde. För jag ska åka till Stockholm och träffa min syrra. Och vi ska ha lite så här pre-julmys typ. Det känns så fint för att det snöar den här morgonen, så att det är en perfekt start på den här helgen. Vad roligt! Anna! Hur kul ska vi ha det? Vi ska ha det så mysigt. Det kommer bli så himla mysigt. Vi pratade ju om att vi inte har haft sleepover tillsammans på År och dagar. år och dag, som vi flyttade ihop med våra killar. Ja, fan. Så nu blir det du och jag och du och jag. Nej, Frank. Nej, din buse! Din lilla fy skithög alltså. Sluta till min bante. Första julmusiken! Vi ska gå lite på second hand här på Horsgatan. Det blir mys. Här hittade jag ju... Här hittade jag ju tidernas... Oj. Anna, jag hittade en kruka men ska bära på den här. 129. Det är ändå en stor kruka. Den var cool. Den var skitsnygg. Hur fin kälke. Love it. Och den var också jättefin. Allting blir finare med lite så här granris i. Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and be
us adore. Oj, nej men Frank. Come let us adore him. Come let us adore him. Christ the Lord. Gud vad fina. Shit. Det var faktiskt väldigt liten. Vi kommer krascha ikväll. Vi har varit runt på Söder och gått på loppisar och nu ska vi till Djurgården och gå på julmarknad. Det kanske inte syns på film men det snöar lite grann. Så det är tokmysigt. Det är känsla. Det är känsla. Årets första julmarknad. Woho! Glory to God in the highest. Come let us adore him. Come let us adore him. Come let us adore him. Christ the Lord. Word of the Father, now in flesh appearing. Come let us adore him. Come let us adore him. Come let us adore him. Christ the Lord. Det var tur att jag tog en större resväska med mig. Jag hade egentligen inte så mycket saker så jag hade velat ha någon bara mindre ryggsäck eller någonting. Men det hade vi inte så jag fick ta stora resväskan. Och det var ju bra för på loppis igår så hittade jag delvis en ljusstake på Stadsmissionen. Var den fin? Jag tyckte den var så här handgjord och rustik och sånt. Love it. Sen så har jag lite problem med ljusstakar. Jag har alldeles för många ljusstakar. Så nu får vi sortera ut några hemma. Var den god också? Ja, 65 kronor på Stadsmissionen. Vad har vi mer? Vad har vi mer? Vi har... Hittar vi mer? Ja. Sen så... Vad heter den nu? Second hand? Ja, men det finns en butik som ligger mitt emot Myrorna på... Är det Horsgatan? Ja. Och där hittade jag en jättefin typ teburk eller någonting. Någon har skrivit linfrö på, men den kan man ju pilla bort. Tyckte den var fin. Jag tänkte att jag skulle ha lite te i den i alla fall. Och sen det som jag konkade över hela stan igår då, som ni såg in i butiken. Men som sagt, jag har en stor väska för att jag hittade den här tokfina krukan. Som jag tänker nu i jul kommer bli jättefin att ha någon liten gran i. Men såklart året runt med vilken växt som helst. 129 kronor. Love it. Jag kom hem från Stockholm igår kväll klockan 23. Och då var det så litet vitt puder på marken. Det var så himla härligt. Och nu så vaknade jag upp till full on snöfall. Och det har liksom lagt sig. Vilken perfekt start på Vlogmas. Jag var ju hos min syrra i 2 dagar och vi hade jättemysigt. Första dagen fick ni hänga med på. Och sen så hängde vi bara hemma hos henne och kollade på Love Island i USA. Love Island är vårt favoritprogram. Kanske inte, jag brukar inte kolla på svenska men jag brukar kolla på utländska. De är faktiskt väldigt bra. Alltså nu är jag bara ute och njuter utav snöfallet, tystnaden, korpen som har återvänt. Jag vet liksom inte om det är jag som bara inte har hört korpen under sommaren. Jag har inte kollat upp det där. Men de hörs ju väldigt väl nu på vintern. Och det är så himla mysigt ljud tycker jag. Lite så här sagolikt. Så jag är bara ute och njuter lite. Sen är tanken
att jag ska börja preppa lite inför julpyntningen och sånt där. Så jag har jobbat ganska mycket de senaste veckorna, så jag har knappt hunnit städa någonting, så det är fullständigt kaos hemma. Och det är kanske inte någonting som är jätteovanligt hemma hos mig egentligen. Jag har alltid varit en lite så här kaosig person som älskar att ha projekt för mig och drar fram en massa skit, och sen så när jag väl behöver städa så har jag gjort slut på all energi på själva projektet, så att då blir saker liggande. Jag har faktiskt på senare år blivit bättre på att städa efter mig, för att jag också börjat uppskatta mer både att ha rent, liksom sinnesfrida idéer, men också att det har blivit lite, jag vet inte om jag vågar säga det här, men jag börjar tycka att det är lite kul att städa. Kanske för att det är så satisfying typ att se före efter det fullständiga kaoset med hur rent det faktiskt kan bli. Ja, nej men så, vad ska jag säga? Vi ska städa, för vi ska fixa, vi ska göra ordning inför jul. Jag vill ha det rent när jag börjar julpynta nästa vecka. Så att nu ska jag bara gå på en liten promenad, sen sätter vi igång. Såklart du ska in. Här har vi Persinas fiende, Kajsa. Du är cute i alla fall. Ska du åka med? Jag tog faktiskt med mig den här krukan för att jag tänkte att jag skulle köpa någon härlig växt som passar här i. Och istället för att gå omkring och fundera i butiken på vad jag vill ha, så tänker jag att jag tar med den. Så kan jag se direkt hur det blir. Jag ser nu att det är något märke här på. La Bourguignon. Det är väl något franskt. Det är lite kul att jag bara runt den här över halva Stockholm. Man kan säga att den väger inte jättemycket, men när man går 15 000 steg runt stan ända bort till Djurgården, då blir det tungt efter ett tag. Så det var väldigt skönt att komma tillbaka hem till syrran och droppa av den där. Nu ska vi köra hem till mamma och pappa, och så ska vi plocka upp mamma, för hon ska hänga med och köpa en växt till den här krukan. Så vi ska till Blomsterlandet. Wow! Därför jag hade kommit ihåg det innan. Hej! Hej! Vad roligt! Verkligen. Jag tog på mig den röda bara för att jag tänkte att nu ska jag ha rött ända fram till jul. Precis, nu kör vi. Och vilken ny lyx, jag får träffa Hanna igår och dig idag. Ja, verkligen. Hur var det med er? Ja, men det var jättebra. Ja. Alltså, det var jättemysigt att vara och sova över där nu. Bara var vi två. Jag hittade en kruka på loppis i Stockholm. Oh, kolla vad snygg! Jag tog med den för jag tänkte att jag ska hitta någonting att ha den i. Ah. Okej, men vad ska man ha för någonting då? En sån? Och till och med för stor.
Det är ganska gulligt med en liten också. Plantera ut den. Det känns lite mer Perfekt. fint. Riktigt fint. De är lite mjukare. Ja, där. Vi hittade en som var lite mer mörkgrön. För det är ju det där nackdelen med den där rumsgröna, att de är så illgröna liksom. Det här blir... Det är mera Precis. blågrönt det här som en riktig gran. Precis. Inte sådär cypressliknande Ja. grön. Nej men alltså det var så himla härligt att vara i Stockholm hos min syrra. Dels för att umgås med henne såklart, men också alltså jag har ju bott i Stockholm. Jag bodde där i, vad blir det nu, från 2014 till slutet på 2019. Så att 5,5 år blir det väl. Det är så länge. Ja. Och det är så tudelat för att å ena sidan så var det verkligen helt rätt i mitt liv att flytta dit när jag gjorde det 2014. Jag behövde verkligen allt det som jag kunde få i Stockholm liksom. Umgänge med massa nya personer och bo i en storstad och bara liksom försvinna i myllret och alla möjligheter och såna här saker. Jag gick en utbildning till bildbehandlare på fotoskolan där. Men samtidigt så var det också, det som tärde så mycket på mig var all trafik och att man har bråttom i alla avseenden. Alla har bråttom liksom när man kör bil, man har bråttom när man är i kollektivtrafiken. Även fast man egentligen inte har bråttom så känns det som att det är ingen som egentligen vill vara i trafiken. Så att alla har bråttom därifrån och det gör ju bara att det känns ännu värre typ. Och jag känner mig så kvävd typ det senaste. Vi bodde i ett område med en jättefin lägenhet och så, men det var så mycket stoj och stim typ utanför mitt fönster. Jag bara kände inte att jag kunde koppla av. När jag flyttade från Stockholm så kändes det som att jag hade hållit andan liksom alldeles för länge. Och liksom bara alltså släpper ut det så. Flytta till landet, bara fick uppleva det här otroliga lugnet som är på landet. Alltså den här tystnaden, stillheten som gör att jag kan tagga ner. För att jag är egenföretagare och så att det gör ju att jag i perioder har väldigt mycket att göra. Och jag kände typ att Stockholm tryckte på så att jag alltid var stressad och alltid hade andningen typ här uppe. Medan nu känns det som att visst, det blir intens ibland, men jag kan också ta djupa andetag och återfå lugnet. Ja. Det jag skulle vilja säga är väl egentligen att det var så härligt att vara tillbaka i Stockholm, för då får jag uppleva Stockholm. Alltså det är mycket härligare att vara på besök i Stockholm än vad jag tyckte det var att bo där. Och få den här alltså Stockholm en kortare period. För att det är ändå, alltså jag uppskattar mer nu att vara inne i det här när det är massa folk och typ jag älskar att ha så mycket möjlighet att gå på olika restauranger och det finns så mycket att titta på och det är så otroligt vackert också, alltså Stockholm som stad, och bara promenera runt och titta på alla husen och gamla byggnader och sånt där. Alltså det är lite motsägelsefullt också, men det är också någonting som är så härligt med att åka kollektivtrafik i Stockholm. Alltså det är så onajs när man behöver vara en del av rusningen i vardagen, så som jag var när jag bodde där. Men att kunna åka och vara på besök och typ välja vilka tider man ska åka, så att man inte åker
när det är rusning. Det är ganska soft typ. Jag vet inte, att det går hela tiden. Man behöver inte planera någonting. Man bara hoppar på en buss eller en tunnelbana eller en spårvagn eller sådär. Alltså det är så smidigt bara. Och det är någonting med Stockholm på vintern under julen också som är så himla mysigt med alla dekorationer och sånt där. Nu hade de inte riktigt fått upp typ så här all julskyltning och sånt där. Men det är ändå, alltså jag vet inte, man får någon typ av så här speciella julvibes i stan ändå. Alltså gå på kullerstensgator med gamla hus och julutsmyckningar och liksom granar på torget. Hur alla pyntar i sina fönster och alla så här ljusstakar i alla lägenhetshus och sånt. Nu börjar det bli dags att julpynta här hemma, men det kommer vi inte göra i den här videon, utan det kommer ni få se mig göra på söndag. Så att jag hoppas att ni ser fram emot det. Hoppas att ni har tyckt att det har varit mysigt att hänga med på den här videon. Ja, vi ses på söndag helt enkelt. Ha det så bra! Hejdå!